Då kikar vi över OMX30, vad som har hänt idag. Och det är 30/5. Och det stängde på 16,39, så 0,48% plus. Jag la ut här lite om säljsignal. Jag ligger kvar där. Och vi hörs, just ja, vi ser så här först. Kolla in hiken. Det var även en sån stark dag som blev hiken röd. Eller ja, han är fortfarande röd i daglig. Och vi tar i 2 dagar här. Så det är fortfarande grönt. Mm. Vi ska ta och göra ta tillbaka till candlestick. Sen tar vi tar 15 minuter här. Och jag hade ju gjort en zon här vid som jag gick ner och toucha. Och jag tänkte visa hur jag kom fram till den zonen där. Och det är ju botten där, så tar vi Fibonacci retracement från botten till toppen. Så kommer jag falla i en fibnivå här. Då tog jag därifrån till dit. Så det är ju 50% där, så det blir en starkare zon där. Sen dit till upp dit. Det är ju 50% av den här vågen. Och det är vid en fibnivå. Jag misstänkte att jag skulle gå ner och testa av dig då. Och så bryta 16,26. Och för mig är det en säljsignal. Han har tagit både den här botten och den. Yes. Och sen idag nu då. Det här är ju först det idag nu då. Så gick det ner till den botten. Och sen första vågen. Och sen var det pullback och så är vi vidare uppåt. Då brukar jag ju dra Fibonacci expansion. Till botten till toppen för att se vart det tar vägen. Och det är ju 50% här nu då på 16,40. Och vi går in istället i 5 minuter. Sikta upp i den här zonen här nu då, och den blåa här på 16,40 är ju på den här topparna. Det är där som säljare har kommit in och tryckt ner. Och här var det också väldigt 24 maj. Direkt i öppningen, nerkörd bara. Och det blir som en zon. Men här då, idag nu då. Så gick det upp och så testade av igen. Och sen, alltså det var flera gånger testade den zonen då. Och ja, jag ser det som ett svaghetstecken. Det blir så många test av en nivå. Sen är det från ta botten upp med toppen ungefär här då. Idag är det 16 punkter. Och det är ju som jag pratade om, 30 cykeln delat på 2 är ju 15. Så det är ju inom felmarginalet. Och det som vi ska ha koll på imorgon då. Tar vi Fibonacci från
från botten till, ja, troligen så var det dagens högsta där. Som ni ser så är det 50% och många Fibonacci-nivåer här. Och det jag menar nu är att skulle det gå över nu 1641 där, då är det helt annat i den här vågrätten som jag har i huvudet nu då. Och tror på att det ska ner här nu då. Men i öppning imorgon då, om det far ner direkt och börjar fladda runt här. Det är lite för att USA går ju rött nu då. Och det borde ju smitta av sig till OMX30 och diverse index. Och då tror jag på att det blir en pullback ner till den här nivån. För det är ju mest Fibonacci-nivåer och sånt här nu då. Då kan det vara att det går ner och upp någonstans här och vidare neråt. Men det är vad som ser ut just nu då. Och sen så här därifrån till det var intressant. Drar från den toppen till dit så är även 50% också på 1640 där. Så den blir ju automatiskt ännu starkare. Så därför kanske var så att det var så att han gick upp och testade av här. Och det, var... det är ju så att det kom in sälja direkt här. Det är ju svansar. Det är som vanligt mycket Fibonacci-nivåer och sånt. Men det är så att arbeta lite och se vad det kan ta vägen. Ja, visst, efter ett tag, eller ja, i början kanske man sitter och bara, ja, den nivån dit och den nivån dit, men efter ett tag så sitter man och, ja, man lär sig och ser vad det kommer in. Jag hade ju rätt om den här exempel idag nu då, får se om jag har rätt i imorgon att om det går ner hit och gör en lite uppstuds, och att det blir rött nu då. Skulle vi få en stängning nu ovanför, ja, 16.41 imorgon, då undrar jag lite vad som händer. Och det är det. Vi går mot trenden, nu gör vi. Då blir man lätt överkörd. Så får vi se om det här är 1, 2, 3, 4 då. Och det där blir det bekräftat imorgon att, alltså, får vi en stängning under 16.26 där, då har vi fått in en mer bekräftad säljsignal. Sen är det som man ser lite ibland här också nu då. Och här nu då, så är det ju alltså röd, 3 dagar grönt, röd. Här nu då, grönt, 3 röda och grönt. Det jag kommer inte ihåg vad den formationen heter. Men vi gör så här, vi kan gå in på... se om min jag kommer upp på min andra skärmjordan här. Tar vi en västning. Tar vi OMX 30 här.
tar man diagram. Hej, var det går. Tar man candlestick. Och här nu då, som har fått in en 3 inside down bearish. Och tillfälligheten är hög. Och vill man så kan man söka på internet om det här. Investing är väldigt bra på sånt här. Här är exempel också. Om man vill kika, kommer in diverse sådana här formationer. Dark cloud cover, och den var hög exempel, och det gick ner. Och det är på hela den här vågen nu då, så har kommit in en väldigt tillförlitlig formation då. För nedgång såklart. Och jag nämnde lite om att det var ju, vi ser här, där till idag, så är det ju 4 månader exakt, så det blir reaktion. Nu har det varit 3 dagar röd där, och så kommer in där, blir reaktion. Så var det ju även 30 maj kom in också en topp där för året. Så det är exakt 1 år emellan. Så det blir reaktion. Yes, vi nöjer oss så. Det kanske blir lite mycket. Man får nog kolla att en gång till kanske. Den här uppdateringen i alla fall. Men yes, ja, men vi hörs imorgon, gör vi. Hej, svejs.